Jag har ju jobbat mycket på akutmottagningar med deras processer och flöden. Och mycket handlar om vårdplatsbristen och hur vi undviker den. Och jag ville verkligen ta reda på hur påverkar patienterna. Jag heter Björn Öglas. Jag är forskare och verksamhetsutvecklare och disputerade i mars. Vi har genomfört två stora studier med över 2 miljoner patientbesök i varje studie. Det vi ser i hela utvecklade västvärlden det är att antalet vårdplatser per invånare minskar över tid. Så att sedan 2000 så har 27 av 29 OECD-länder har minskat sitt antal vårdplatser per capita då. Och Sverige leder den här utvecklingen. Vi ligger längst ner så vi har ju minst antal vårdplatser per 1000 invånare. Men att antalet vårdplatser minskar, det är ju egentligen en positiv utveckling. Det betyder ju att vi frigör resurser för andra saker i samhället. Och det här är ju möjliggjort av den medicinska innovationen som minskar behovet av avancerad slutenvård. Problemet är när det går så långt så att innovationstakten hinner inte med, och det som händer då det är att beläggningsgraden ökar, och det är precis det som har hänt i Sverige. Våra studier tillsammans med en nyzeeländsk studie som nyligen publicerats är att just kombinationen av vårdplatsbrist och överbelastad akutmottagningar, att den är farlig. För att om du har en överbelastad akutmottagning, vilket ibland händer, belastningen går upp och ner. Men om du kombinerar det med vårdplatsbrist så att du inte kan lägga in de svårast sjuka patienterna, då har du en kombination där du har svårt sjuka patienter på en akutmottagning som är överbelastad med stressad personal, ont om plats, logistikproblem, förhandling om vårdplatser. Så just kombinationen av vårdplatsbrist och överbelastade akutmottagningar, den tror vi är väldigt farlig. Sammanfattningsvis så har jag 3 rekommendationer som jag vill skicka med. Det första är att ansvarsfördelningen och ansvaret för överbelastning på akutmottagningar och dess följder, den är inte tillräckligt tydlig. Den behöver utredas och förtydligas. Det andra är att incitamentstrukturen i vårdavtal och kvalitetsuppföljning kring akutmottagningar, den behöver fokusera mer på patientsäkerhet och balanseras om och lite mindre fokus på tillgänglighet. Och det tredje är att för att möjliggöra den här typen av forskning och verksamhetsutveckling så behöver vi stora mängder data av hög kvalitet. Och det, lösningen på det är att antingen bygga ut Socialstyrelsens patientregister eller utvidga användandet av SVAR, det svenska akutvårdsregistret.